I hjärtat av Borås växer en av landets starkaste högskolor med framgångsrika utbildnings- och forskningsmiljöer, inspirerande utbildningar och den tydliga ambitionen att bli det tredje universitetet i Västsverige. Hos oss finns det en ovanligt rik näringsmylla där teori och praktik i två sammanflätande perspektiv som berikar varandra. Dessutom är vi högskolan utan de stora avstånden. Här har du närhet till lärarna, campus ligger mitt i centrum och framtiden väntar alltid runt hörnet. Det är ingen tillfällighet att 12 000 studenter sår sina kunskapsfrön här varje år så att de kan utvecklas till nya banbrytande yrkesarter. Resultatet blir bland annat informationsgurus, vårdvisionärer, textilrebeller, kunskapsprofeter, innovationsteknologer och handelspionjärer. Oavsett vilken utbildning du väljer lovar vi att ge dig en sällsynt växtkraft. Hos oss odlar du nämligen din kunskap nära den professionella verkligheten.